can hear distant screaming, or is it just the tires of a car? You know you've been through this before. She knocked on your door. She knocked on the door. Jag vill göra en platta som skiljer sig väldigt mycket från de senaste plattorna. En platta som består av ganska konkreta, korta låtar. Come to think about it, silly, really when you're thinking about it, even less you seem to know. En ganska gitarrbefriad platta, en ganska rockbefriad platta egentligen. It's so silly. Samtidigt vill jag givetvis ha kvar de ingredienserna som gör att musiken funkar för mig, det vill säga melodierna och refrängerna som jag älskar. Liksom. Så det är ju fortfarande min typ av musik, fast en lite annorlunda direkt. Nu ska vi spela in Silly Really, låt nummer ett. Det är faktiskt asbra! Ja, det är ruskigt bra! Bra! Ja, yeah, nu börjar det! Ja, det var jävligt bra. Vi spelar in innan vi glömmer. Ja, vi faktiskt. Det är för bra. Men det här är bra refränggrejer. Nej, sen precis. Sen tappar man lite. Så är det så jävla mycket akkord. Alltså Party Crash är ju en platta som har sin grund i att jag började skriva låtar baserad mer på ett groove, ett beat, än vad jag gjort tidigare. Innan har jag alltid satt mig ner med en gitarr eller vid ett piano och lallat fram en melodi som jag sen har fortsatt jobba med, men här har jag försökt basera det på ett groove mer. Tufft. Tufft. Och det kanske låter bagatellartat, men för mig har det varit en väldigt stor skillnad. Så att jag har försökt skriva på ett lite annorlunda sätt. Och det har varit hela essensen till den här plattan. Om det sen har blivit en dansplatta eller partyplatta, det vet jag inte, men den är ju jag har försökt att göra den att den ska svänga mer än vanligt. Well, I liked you. I couldn't think of anything but you. For a week I was in love with your hairdo. I couldn't chew the small things I used to. I knew I was way over the moon when I met you. Det finns ju mer beröringspunkt med Roxette än det finns med En händig man, helt klart. Och det är inte bara språket, utan i och med att den här plattan är på engelska så visst. Både Have a Nice Day och Room Service-plattorna med Roxette var ju gjorda ungefär på det här sättet, fast med lite mer rockattityd då. Men visst, jag kan förstå vad du menar. Det är mycket möjligt att en modern Roxette-platta hade låtit åt det här hållet. Den stora skillnaden mellan Roxette då och Party Crasher nu, det är ju framförallt att Kristoffer Lundqvist har en så stor position i min musik. Han är producent tillsammans med Clarence Överman på det här projektet. Testa att göra världens bästa piano. Roxette kommer också från en gitarrvärld på ett annat sätt. Jag har ju inte försökt göra en platta som låter som Roxette. Jag har försökt göra en platta som låter unik för att komma från mig. Jag är ganska tydlig när jag går in i ett projekt. Jag separerar låtar som jag jobbar med till specifika äventyr, om man säger då. Jag kan mycket lätt hålla på med en Gyllene Tider-låt där. Och en Sandra Plummer-låt där. Och en Roxette-grej där. Och en solgrej där på svenska och en solgrej där på engelska. Det är helt olika saker för mig. Även om det kanske för dig som lyssnar låter exakt likadant.
Men för mig är det en jättestor skillnad. Och, så att jag gick, som jag sa innan, jag gick in väldigt tydligt in i den här party crasher idén med att veta ganska tydligt vad jag ville åstadkomma. Det är sista inspelningsdagen idag. Det skålar vi för. Ja. Tror du, ja. Det blir fler låt i augusti. Men vad har varit roligast med den här inspelningen? Jag har jobbat med Kristoffer i 11 år och i Clarence i 22 år, det är inte sant. Förutom att du har klippt håret första gången på ett år. Ja, det var roligast. Det är det. Mm. Vi har skitkul när vi jobbar. Nu stänger jag av, är ni med? Mm. Är det här verkligen det roligaste du spelar? Sista plattorna, ända sedan Massarin faktiskt, har vi gjort nere hos Kristoffer i hans studio i Skåne, ute på landet. Som är en mycket, mycket speciell situation och miljö. Många pallar inte att jobba där, men jag pallade inte heller en gång i tiden när vi började spela in Massarinplattan. Men jag vande mig och nu så är det ju ett fantastiskt ställe att vara på. I början så spelade vi in typ en vecka, 10 dagar i Stöten. Nu för tiden spelar vi in 3 dagar i Stöten. Det var man pallar liksom. Ska vi ta från samma ställe till början med? Moving to the planet that a heart got feeling. A heart got feeling about you. Det blev väldigt mycket gjort. Man jobbar ju i princip dygnet runt. Så man sover lite på och lägger sig 3:30 och vaknar 9:00. Sen tuffar man på igen. Det är bara produktionen som gäller liksom. Sen blir det är något speciellt som händer när vi jobbar tillsammans, Clarence, Kristoffer och jag. Det finns en det är ett pussel som läggs hela tiden. Alla tre är bra på helt olika saker. Och när jag hör grejer som Kristoffer gör på egen hand så låter det ju oftast fantastiskt bra. Men han är aldrig så bra som när han jobbar med oss. Och det är ju likadant, jag tycker inte att jag är lika bra om jag inte jobbar med Kristoffer och Clarence. De drar fram grejer med mig som ingen annan kan. Men visst, jag kan hålla med om att det i alla samarbeten så görs det ju alltid ett projekt för mycket. Så det jag hoppas bara inte att vi har kommit dit än. You played along the first time that I saw you. You left me with a blanket on the ground. Samtidigt tycker jag att det är väldigt vanligt i vår tid i musikindustrin att artister byter producenter, kanske har 4, 5, 6 producenter på samma platta. Jag har ju aldrig varit intresserad av det. Jag vill ju hellre bygga upp ett förtroende, bygga upp en grej med en och samma person under väldigt lång tid för att se vad som händer helt enkelt. Ja, Helena är ju ett väsen. Hon är helt fantastisk att jobba med. Hon har en massa positiva egenskaper. Till exempel att hon är outtröttlig. Ja, vad snyggt den ton hon tar den. Ja! Det är ju skitbra. Skrattet är jättebra också. Det måste jag ha. Fick du med det? Ja då. Ta 2 till. Clarence in mig på glasögon. Ja, plus att våra röster kompletterar varandra väldigt bra. Precis som Maries och min röst. Det funkar skitbra tillsammans. Men det är inte så mycket det. Det är mest att hon tillför så mycket energi och det blir spännande musik när hon är med. Egentligen har jag inte sagt till henne, gett henne något tips om hur du ska vara, utan gör vad du vill liksom. Och så har jag använt det och sen gått och skrivit om det så att det ska passa in och så vidare. I låten, så det är hon är helt fantastisk att jobba med. Jag började faktiskt den här plattan
med tanken att det skulle bli en Sound of Plummer-platta. Men så kände jag att den fick en annan, fick ett annat språk, om man säger, fick en annan stil. Så att jag tyckte att det var lite synd att störa Sound of Plummer. Sound of Plummer känns så härligt. Alltså det är en sorts tidig 70-talskänsla, så här lätt utsvängda jeans. Det är inte det här alls. Det här är lite mer 80-tal och lite mer modernt, om man säger. Så det blev en Per Gessle-platta. Så, rätt på. Jag skrev till två låtar på slutet när allting i princip var klart. Utan det skälet att jag tyckte plattan var för långsam. Ofta när man gör dansplattor eller som har ett groove så blir de ju ofta en sorts mellantempo för du ska få fram ett sväng. Och jag kände att de tog lite ut vartannat, många låtar. Så att jag scrappade helt enkelt fem låtar och skrev faktiskt 2+2 låtar. Så jag spelade in två låtar och sen så spelade in två låtar till för att få upp tempot och ångan på plattan. Och det har ju gett plattan en annan skjuts helt enkelt. Jag är jätteglad att jag har den kraften, om man säger, att tycka det. För att det är så lätt när man har jobbat ett halvår i studion. Det är så himla lätt att säga, nu är det klart, tack, hej. Utan att man liksom går tillbaka och säger, fan, det är jättebra, men det är inte precis så som jag ville ha det. Och varför är det inte så? Jo, det fattas lite upptempo-grejer. Jag har gjort det förut. Jag har skrivit låtar på beställning, om man säger, på tidigare plattor. Jag kommer ihåg Roxettes Crash Boom Bang-plattan var helt klar och så kände vi att vi behövde något ösigt. Så jag gick hem samma dag jätteirriterad och skrev Sleeping in My Car som blev första singeln. Jag är lätt för att skriva om jag är motiverad, så är det. Och är jag inte motiverad, har inget projekt att jobba med, så skriver jag ingenting. Sommartider från Pulsplattan var också en sån låt som kom till i elfte timmen. Alltså jag har gjort plattan på engelska av två skäl. Och det första är att jag har gjort så mycket på svenska här hemma. Så att det kändes väldigt svårt för mig att göra ytterligare platta på svenska just nu. Jag måste ta ett litet break. Det andra skälet är ju att givetvis att jag försöker komma ut utomlands med det här. Det vore ju jätteroligt. Och så visst, jag tycker det skulle vara jätteskoj om jag fick åka på och göra playback-tv i Tyskland igen. Tillsammans med Modern Talking eller någon. Ja, jag har ju funderat på turné såklart, men jag kan inte bestämma mig. Däremot så har jag ju det här bandet som jag hade med mig på Handyman. De är ju på mig hela tiden att vi ska ut och spela. Jag gjorde en platta 96, World According to Gessle, också som innehåller en del kul låtar. Och Sound of a Plummer. Jag har en ganska stor engelsk katalog ändå, så att visst, det skulle ju funka, tror jag. Det är mest att jag ska få tummen ur, du vet var. Ja, om Silly Reel skulle rösa upp på en massa listor, ja. Det vore skitkul. Det är ju så. Ja,
när man skriver musik och jobbar med musik i studion så ger man ju och ger och ger och ger och har skitkul. Men sen är man ju klar. Sen är det upp till liksom tiden och publiken och media och allt vill. Skivbolag. Att kolla om det funkar. Då måste ju någonstans låtarna och produkten stå på egna ben. Så lyckas det såklart, det var ju skitkul, verkligen. Mistaken, you gotta get up and get the girl out of your head. She's moving.